Yes, så här är det. Vi pratar om uppfinningar och nu kommer jag in på en väldigt spännande uppfinning som heter vatten- och vindhjul. Den uppfanns inte under 800-talet. 800-talet, 800-talet. Den här uppfinningen fanns redan under romartiden. Men romarna är, som jag har nämnt under lektionstid, inte så himla pigga på att använda uppfinningar när man har slavar. För då tyckte man att vad ska jag med det till? Varför ska jag investera i nya maskiner eller liknande hittepå när jag har människor och djur som jobbar ute på åkrarna? Men kruxet är den att människor behöver ju mat för att jobba, eller hur? Och mat är inte gratis. Någonting som är gratis däremot är vatten som rinner. Rinnande vatten och även... Ja, det var min dåliga imitation av vind. Vind och vatten är gratis och en oändlig resurs. Så kan man använda en oändlig resurs som vind och vatten så är det ju faktiskt gratis. Och den här uppfinningen, vatten och vindhjulet, det kommer jag att rita upp på tavlan efter den här filmen. Så att ni förstår principen, hur den funkar. Men man kan säga så här då. Att ett vattenhjul eller ett vindhjul motsvarar i kraft ungefär 80 människor som arbetar. Och det är ju fullständigt gratis förutom att du ska bygga den här maskinen som man skulle kunna kalla den för. Det är ju ett mekaniserat, en mekaniserad maskin. Fördelen med vind- och vattenhjulet är att om det nu hade kraften av 80 arbetande människor. Det innebar ju att om du byggde ett stort vattenhjul så kunde 80 personer göra någonting annat. Och det där annat, det kan ju vara att de ställer sig på åkrarna och plöjer upp ett nytt fält så att man får mer mat. Eller att någon kanske blir snickare och bygger mer hus. Eller någon håller på och syr tyger. Konsekvensen av den här uppfinningen, vatten- och vindhjulet, är att man producerar mer mat. Och mer mat, som jag nämnt tidigare, leder till att du kan mätta fler munnar. Du kan alltså föda mer barn och du har mat till de här barnen. Vilket betyder att befolkningen ökar också av den här uppfinningen. Men det stannar inte bara där, för att det här är första gången som människan inser att arbete inte behöver nödvändigtvis utföras av människor eller djur. Det är alltså första gången som vi som människor tänker att vi kan låta en maskin göra vårt jobb. Det tycker jag är lite häftigt. Och det är en väldigt viktig uppfinning som kommer under den här perioden.